God morgon. God morgon. Peter. Hey. Nej, men sluta. Jonas Hallberg, Let's Dance. Är det? Yes, det är det. Ja! Det var himla bra. Ja, visst. Det gick fort. Nu är de, ursäkta Jonas, nu ja, det kan inte vara, det kan inte vara okej, Linda. Kollegor, alltså jag ska säga så här, Jonas, jag tänkte så här, det kan vara någon från Let's Dance, så jag hade tänkt på det innan också, men det här, Peter. Ja, det, ja, det luktar fusk. Det här går gränsen. Han hade sagt ett halvt god morgon. Han har inte, han ju inte sett någonting. Nej, alltså, inte ens ett helt god morgon. Jag ska säga precis hur min, ursäkta här Jonas, vi ska snart prata normalt med det här, men vi måste göra upp det här för fan. Jag hade ju några som jag tänkte på, tänk om det kan vara de här, och det var Jonas en utav dem. Ja. Och så när han sa god morgon här, vet du, pang, vet du, det hugger honom. Men Jonas, håll med om att det luktar lite fusk. Men lite, det är nästan så här, visste han om det eller hur fan kan han vara så snabb? Ja, precis. Här märker vi då, i och med att det här är nästa moment i programmet. Vi hade inte ens startat klockan för tidtagning när du ropade. Nej, Jonas. Och det säger väl en hel del om det här. Det har aldrig hänt förut. Men vänta, är det fuskanklagelser nu igen? Nej, utan det var jätteduktigt var det. Eller är det bara dåliga förlorare runt omkring? Nej, jag säger nej, men jag menar det. Vi är glada för din skull. Ja, jätteglada. Verkligen, bara det att det är orimligt att ta det innan han ens har öppnat munnen. Aldrig fuska. Nej.